Nedräkning till tolvslaget fortsätter, nu med hjälp av TV från Mauretanien. Spänningen är olidlig. Känner du hur det ligger i luften det nya året? Jag är förberedd. Hur länge är det kvar då? På min klocka 2,5 minut. Herregud, och jag har inte ens öppnat min alkoholfria öl. Maltdryck, förlåt. Hur som ölen då? Den har jag. Jag hittar alltså en saudisk muterad öl. Ja. Ja, ska vi se om det är något drag på stan då. Ja. Verkar inte vara så mycket för att fira sånt här, araberna.